Det är en film vi gjorde som hette Vi hade i alla fall tur med vädret. Och nu kommer uppföljaren som inte är en uppföljare utan fortsättningen. Man får se hur det har gått för dessa människor efter alla dessa år. Alltså det handlar om Gösta och Gun. De har blivit pensionärer och Gösta har oerhört tråkigt. Gun däremot har väldigt kul sen hon blev pensionär. Hon går på krokikurser och hon håller på med allt. Gösta vill att de ska åka på semester i deras gamla husvagn. Det vill absolut inte Gun med de erfarenheter de har sedan tidigare. Men så småningom lyckas ändå Gösta få med sig Gun i en ny husbil och de ska åka till Norrland till sonens bröllop. Det är liksom i grunden hela historien. Jag är ju frun i huset och jag är gift med en koleriker. Vi har varit gifta i 45 år. Hon har vant sig. Hon vet lite hur hon ska ta honom, men inte helt. Därför att ibland kan hon inte hejda honom. Och från förra filmen kan man väl säga att hon har tuffat till sig lite. Hon har ett liv utanför hemmet, vilket inte han har. Ja, alltså, han är ju en jävligt jobbig typ. Alltså. Han är extremt stressig och jäktig och allt vad man kan. Men ändå har folk tagit till sig honom, för att annars skulle man inte liksom tycka att han är fullständigt vansinnig. Men han har ett stort hjärta. Jag tror han vinner beundrare på grund av att han faktiskt vill väl, men det blir så jäkla fel jämt. Alltså, jag är en stor beundrar Rolf Skoglund. Jag tycker han är en av våra absolut bästa skådespelare alla kategorier. Han är fruktansvärt rolig. Han är plastisk, han är rörlig, han är skitkul som skådis. Och Claire Wikholm är också minst lika bra, alltså stark tjej som står upp bra mot Roffe. Så jag tycker att det är en ynnest att få jobba med de två.